lyft era hjärtan till Gud och hör denna dags heliga evangelium. Så skriver evangelisten Sankt Johannes. När Johannes såg Jesus komma sade han: det är Guds lamm som tar bort världens synd. Det är om honom jag har sagt: efter mig kommer en som går före mig, ty han fanns före mig. Jag kände honom inte, men för att han skall bli sedd av Israel har jag kommit och döper med vatten. Och Johannes vittnade och sade: jag har sett anden komma ner från himmelen som en duva och stanna över honom. Jag kände honom inte, men han som sände mig att döpa med vatten sade till mig: den som du ser anden komma ner och stanna över, han är den som döper med helig ande. Jag har sett det och jag har vittnat om att han är Guds utvalde. Så lyder det heliga evangeliet. Jag är glad att få vara tillbaka i denna kyrkan. Det är många år sedan nu, men 3 av våra 4 barn är döpta här och jag har tillbringat mycket tid gående med barnvagnar längs sidorna här för att försöka stjäla åt mig några minuter av predikan. Stor glädje ser jag när jag ser dopfunten där. Tänker på alla de gånger jag har just i denna kyrka fått bli påminna om dopets helt avgörande betydelse. Ofta har jag också fått se något lite mer av Jesus här. Därför är jag glad att få vara tillbaka. Vi ska be. Heliga Ande, vi ber att du ska vara kvar här. Vi behöver dig, är helt beroende av dig och längtar efter att du ska öppna ordet och låta det få bli helt enkelt till evigt liv. Om du behöver förmana oss och riva tag i oss, så gör det. Men trösta oss igen. Herre, stanna kvar. Amen. Det finns 3 personer som har en röd tråd i det de säger. Den första är Alexander Solzhenitsyn. Han tillbringade mycket lång tid i ett fångläger, eller flera kanske, i Gulag-arkipelagen i det gamla Sovjetunionen. Han visste mycket om ont och gott. När jag var ung så var han kanske den mest kända dissidenten av alla. 1970 fick han Nobelpriset i litteratur och han har skrivit följande: gränsen mellan ont och gott går inte mellan nationer, inte mellan samhällsklasser och inte heller mellan politiska partier, utan den går rakt igenom varje människa. Aposteln Paulus har gjort precis samma erfarenhet och har samma insikt. Ledd av anden går han ett steg längre, ser på sig själv och skriver i Romarbrevets 7:e kapitel med stor ärlighet hur kampen rasar inuti honom. Det onda som jag inte vill, det gör jag inte. Men det onda som jag inte vill, det gör jag. De där 2 herrarna, de delar alltså insikten om varje människas allra djupaste problem. Johannes döparen, han hade också sett detta. Det är de 3 jag tänkte på. Ondskan sitter inte främst i strukturer, i fostran eller annat utanför människan. Visst kan det hjälpa oss att förklara en del och visst kan det ge oss goda redskap, visst. Men det besvärande, det svåra, det är det att inne i varje människa finns ondskan och där står kampen. Och vi förlorar och förlorar gång på gång. I Bibeln kallas det ju för syndens makt att bedra. Jag vet inte precis hur Solzhenitsyn levde med sin tunga insikt, men jag vet hur Paulus tänkte och levde. I Romarbrevet 7:24 så ropar han högt: jag arma människa, vem ska frälsa mig från denna dödens kropp? Och så svarar han:
på sin egen fråga med jubel och med längtan och med framtidshopp. Gud vare tack, Jesus Kristus vår Herre. Precis detta jag nu har försökt att beskriva, det bar också Johannes döparen på, fast med profetisk styrka. Den här smärtsamma insikten om varje människas behov av hjälp utifrån. Vi klarar det inte själva. Men också vår himmelske fars erbjudande om öppningen mot ett nytt liv, det är en hisnande möjlighet. Johannes upptäckte det. Han pekade på honom. Det var en person. Hans namn var Jesus Kristus. I evangelietexten så återberättar aposteln Johannes det han har sett och hört av en annan Johannes nämligen Johannes döparen. Och Johannes döparen spelar ju en avgörande roll. Gamla testamentets tid går över i Nya testamentets tid och han får vara med och möta och berätta om och se det här med människors djupa längtan efter Guds röst, Guds tröst och framtidshopp och räddning. Där nere vid Jordanfloden, några av er har varit där, va? Det är inte säkert att man kan ta sig dit där nere i Judeen numera, men andra ställen man kan. Det är bra. Det är gott att få se att det verkligen finns den platsen där det hände. Där stod han, Johannes. Och genom de andra evangelisterna så vet vi att det var enorma förväntningar i luften där. Ett slags stormöte som pågick dag efter dag. Hela Judeen och alla i Jerusalem kom ut, skriver evangelisten Markus. Och det är ju inte dåligt som vi säger i Skåne. Tömma en hel stad för att gå ut på väckelsemöte. Det var kärv undervisning. Det handlade om att sluta förneka sin synd. Det handlade om att vända sig bort från sitt gamla liv, istället bekänna. Och så var erbjudandet där. Ett reningsdop. Det var något mycket speciellt med Johannes döparen. Han var orädd. Han talade så som Guds profeter hade talat i gången tid. Så säger Herren. Utan tvekan. Men profetrösterna hade då varit tysta i 400 år eller så. Senast hade Malaki. Och profetrösterna hade tidigare talat om en ny kung, en Messias som skulle vara smord med helig ande, som det står i Jesaja 61, 1 och 2. När den utlovade kom skulle han förkunna frihet åt de fångna och ge syn åt de blinda. Och nu lyssnade folket. Och de såg att Johannes var utrustad med helig ande. Ganska omskakad antagligen, tilltufsade. Står människor där, längtar efter det goda livet, att kungen ska komma, att allt ska bli enkelt och lätt och bra, framgång. Och så stryker han inte med oss. Han ropar, du går åt fel håll. Han avslöjar och sätter fingret på ömma punkter i människors vardagsliv. Han ropar, det är inte alls synd om dig, det är synd i dig. Bered väg för Herren, sa han. Och just den här totalt nakna och raka längtan efter att berätta om Guds vilja med våra liv, det kostade honom mycket personligt, nämligen hans liv. När han en tid senare förklarade för en maktmänniska som hette Herodes Antipas, som var landsfurste i Galileen där uppe i norr, att Herodes han levde i äktenskapsbrott. Jag gillar inte maktmänniskan. Nästan ingen vill ju få reda på det när de lever i äktenskapsbrott. Så han kastade Johannes i fängelse och genom en ung kvinnas nyckfulla begäran, Salome, så blev han halshuggen. Det kostade honom mycket att vara ärlig. Men Johannes budskap har aldrig tystnat. Jag tänker på det varje gång vi läser de här ställena. Ingen kan hugga halsen av Guds ords sanning. Många har försökt och kommer att fortsätta försöka. Vi ska vara vakna och rediga i tanke och hjärta så att
Vi ser när präster och predikanter hamnar i fängelse som Johannes för det att de säger sanningen. Då ska vi göra som Johannes lärjungar. Då ska vi gå och hälsa på. Då ska vi stödja. Då ska vi stå upp sida vid sida. Det är viktigt. Där vid Jordanfloden fanns bland folket en förväntan, en längtan efter det nya livet med Messias. Han vi kallar Kristus. En sån längtan, en sån förväntan blir till och växer där Guds ande är. Har du en längtan efter en ny och frisk relation med Gud? Tänk en liten stund. Har du det? Har du en längtan efter att bryta med destruktiva livsmönster? Är du beredd att sluta förneka din egen synd? Är du beredd att låta Guds bud få gälla i ditt liv? Då är det bra. Då är Guds ande där. Inget bättre finns på jorden. Vad säger du till Johannes döparen idag när han ropar? Du går åt fel håll. När han sätter fingret på ömma punkter i ditt liv. När han ropar, det är inte alls synd om dig, det är synd i dig. Bered väg för Herren. För Johannes så kom döparen alltså, kom den stora vändningen genom det som berättas just i dagens text. Nästa dag såg han Jesus komma och han sa: se Guds lamm som tar bort världens synd. Nu kommer det en parentes i predikan. Klarar ni det? Man brukar se det på ögonen och när de liksom dalar sakta ner till halvljus. Men jag tar chansen. Det är ju inte så ofta jag får predika i Laurentiuskyrkan. Det handlar om vittnesberättelser. Därför att texten är ju evangelisten Johannes berättelse. Och det handlar om Johannes döparens vittnesbörd om Jesus. Det handlar mycket om vittnen. Och de här tre evangelisterna, Matteus, Markus, Lukas, de berättar ju på lite olika sätt och med lite olika ord om en annan central sak i händelsen där, nämligen att Johannes döpte inte bara folket utan även Jesus. Men den händelsen berättar inte Johannes evangelisten om, i alla fall inte uttryckligen. Det verkar som om evangelisten Johannes närmast förutsätter att läsaren känner till Jesu dop som ett faktum och väljer att berätta med en annan vinkling och med ord som är lagda på hans hjärta av den heliga ande. Allt Guds ord är alltigenom människors ord och samtidigt alltigenom Guds ofelbara ord. Om jag får kosta på mig ett mänskligt perspektiv så blir jag närmast överlycklig när jag läser de här olika evangelierna och upptäcker att de har lagt märke till olika händelser. Dansar nästan lite Gangnam Style inombords. För det är nämligen så här det är i verkligheten. Jag arbetar i rättsväsendet. Min kallelse, min uppgift är att leda brottsutredningar. Jag är en gammal skallig åklagare. Och varje dag så hanterar jag vittnesberättelser och vittnesförhör och människors iakttagelser. Och om 4 vittnen kommer in och en efter en berättar exakt samma berättelse, då slutar jag nästan lyssna. För det är med allra största sannolikt så att de har suttit på Espresso House och pratat sig samman, lavat det hela, fixat och överenskommit. Och så vill de åstadkomma en effekt. Men när 4 vittnen kommer in och minns olika saker av samma händelseförlopp, då vaknar jag till. Då växer intresset. Då lyssnar jag. För precis så är det med våra sinnen. Vi ser olika saker. Vi lagrar olika saker i minnet. 4 evangelier. 4 vinklingar. Det är så bra som man nästan svimmar av välbehag. Gud är verkligen god. Han har valt att presentera sig genom 4 evangelieberättelser. Och jag blir så stärkt om Guds ords obetvingliga tillförlitlighet, sanning och klarhet. Det är fantastiskt. Nu är det slut på parentesen.
Nu vill jag vända tillbaka till texten. För Johannes kom som sagt den stora vändningen genom det som berättas med orden: nästa dag såg han Jesus komma och han sa: se Guds lamm som tar bort världens synd. De som hörde det, de måste förstås ha hajat till. Och det får vi också göra, om inte vi har blivit alldeles förlamade. För nu tar den siste profeten till orda och säger vem Jesus är. Jesus är påskalammet, vars blod hade räddat Israels folk i Egypten den där natten när domen drabbade förtryckarna. Han är Guds lamm som tar bort världens synd. Han är det tillräckliga och det nödvändiga offret. Han är den fulla betalningen för mänsklighetens skuld inför Gud. Jesus är också Herrens lidande tjänare, som Jesaja berättat om i Jesaja 53, särskilt vers 7. Han som var genomborrad för våra överträdelsers skull, slagen för våra missgärningars skull. Straffet var lagt på honom för att vi skulle få frid. Och längre fram, lik ett lamm som förs bort till att slaktas. Detta såg Johannes döparen och sa det högt. För att ingen någonsin mer skulle kunna tveka, så säger Johannes döparen till sist om Jesus: och jag har sett det och har vittnat att han är Guds son. Eller med en annan tänkbar översättning, Guds utvalde. Det är enligt Johannes döparen två saker Jesus gör. Han tar bort synder och han döper i den heliga ande. Detta är evangeliets erbjudande idag. Det är erbjudandet till dig och till mig. Jesus är försoningen för alla världens synder, och det gäller utan undantag alla människor. Genom dopet, som är en engångsföreteelse med statusändrande följd, ja, med en himmelsk juridisk kraft, så får den döpte del av både befrielsen från synden och del av den heliga anden. Johannes döparen har haft sin tid. Hans beredelseord är färdiga, precis som vi här i gudstjänsten har varit med om det. Det är färdigt. Nu är Jesus döparen den som handlar och erbjuder den tvåfaldiga gåvan. Den gamle prästmannen Bengt Pleijels bild av dopet har hjälpt mig mycket. Herren lägger i dopet in alla ledningarna i huset. Han har bilden av ett hus. De flesta i min ålder och generation har läst den där boken insidan. Och några där till kanske. En underbar bild. Huset byggs, ledningarna dras in, Gud gör allt färdigt. Han ger oss allt vad som behövs. Och så får vi i hjärtat svara: ja, Herre, nu vill jag följa dig. Så vrids värmen på. Och så funkar hela huset. Och så kan man bo där och leva där. Andens underbara verk. Herren gör allt från början redan. Och så vrider han på det när vi i tro säger: ja, Herre, nu vill jag följa dig. Det är ju också andens verk. Det är fint. Du som är döpt och tror att Jesus är Herre får nu leva i full gemenskap med den treenige Guden. Det är också sanning och ett verkligt erbjudande idag. I Bibeln så beskrivs på lite olika sätt och emellanåt mycket bokstavliga metoder som Herren använder då när han tar bort synder. Och det är några som jag har fastnat för som hjälper mig att tänka på vad Herren gjorde. Det står i Mika, profeten närmast före Johannes döparen, Mika 7:19, att synderna är kastade i havets djup, och där råder det sedan fiskeförbud. På långfredagarna i missionshuset där jag brukar gå, där har vi den ordningen att man på långfredagen får varsin sten som symbol för synden. Så går vi fram och så lägger vi dem på ett kors. Fler än jag har nog antagligen varit med om detta. Det är en god symbolisk hjälp, och så lägger vi synden ifrån oss, och så ett rött täcke som bilden av Jesu blod över all synden. Det har hjälpt mig så mycket.
han som brukar jobba som vaktmästare och som tar hand om stenen sen, har mycket sträng uppgift att köra ut i havet och kasta dem. Och han säger att det är läskigt att ha dem där i bilen hela vägen ut till Skälderviken. Och så oerhört skönt när det plaskar i vattnet och han inte ser dem mer. Så är det. I Bibeln finns också bilden ifrån Matteus 3:12. Han kastar våra synder liksom i en eld som aldrig släcks. Och där ska man inte rota efter sina gamla synder, för då får man brännskador. Man ska inte ta tag i dem. Herren befriar på riktigt. Han förlåter på riktigt. När Johannes döparen pekade och sa se Guds lam, det var det största mänskligheten kunde få vara med om. Sammanfattning av en predikan. Jag är rädd att den har blivit lite längre än ni brukar vara vana med, men det är lite högtid. Denna söndag har vi hört om Johannes döparen som bereder väg för Jesus. Han avslöjar hur ondskan har fått grepp om våra liv, klargör att vi behöver vända om och att Jesus, Guds son, verkligen har kommit så som vår himmelske far lovat i hela Gamla testamentet. Vi vet att Jesus har makt att ta bort all synd, all din synd, all min synd. Och vi får del av detta genom dopet, och inte bara frihet från synd utan också del av helig ande. Det betyder att den levande, helige Guden lever i den som är döpt. Är du döpt? I så fall är det något stort på gång. Du är indragen i det allra innersta kärleksmöte man kan tänka sig. Du och jag kan idag höra vår himmelske fars röst när han säger du är mitt älskade barn. Och det låter ungefär så här. Kristi kropp för dig utgiven. Kristi blod för dig utgivet. Herre, låt ditt ord få stanna kvar i våra hjärtan. Utför ditt verk, dina äran, nu och alltid. Amen. Jubla inför hans tron. Jag vill lova Herren med sång. Jag vill upphöja hans namn med tacksägelse. Jag vill lova